Hej och välkomna till Inspirationsfamiljen. Idag ska vi göra något som vi faktiskt inte har gjort förut för er. Vi ska visa våran trädgård. Vi har hållit på med den ungefär 3 år tror jag det är. Och vad var det vi började med? När vi började, första grejen faktiskt, det var faktiskt när våran son Jonas var 1 år. Alltså 2011, då gjorde vi allén som vi ska visa här inne sen. Det är faktiskt den grejen vi började med. Men sen har det stått still i alla år tills för 3 år sedan. Och då gick jag en trädgårdsutbildning och då blev jag helt biten av trädgård. Och då hände det väldigt mycket helt plötsligt. Så idag så tänkte jag faktiskt att vi ska vandra med mig i trädgården här. Vi kan ju börja här med våran fantastiska honungsros. Som faktiskt är i blom nu, och det är därför vi faktiskt gör vandringen just idag, för det är i slutet av juni nu. Och den brukar blomma lite tidigare, men allting är lite sent hos oss i år. Jag tror det är som de flesta är det nog det. Men vi går in så länge. Ja, en grej förresten, det kan finnas ogräs lite här och där och det kan ligga hundleksaker, men det är väl som hos de flesta. Välkomna, kom för med. Här har vi då gjort som ett schackrutmönster, grusgång här som följer ögat bort. Och det första här som jag tänkte jag ville visa är våran lilla hörna här som vi har gjort. Och då tänkte vi att det är fint med lite hortensier och lite vatten här. Och så fick min fina lilla staty som jag fick av Mikael i födelsedagspresent flytta hit också. Jag tyckte det var väldigt fint ihop med rosen. Och här är ett projekt som jag tänkte jag ska lägga ut lite längre fram och ska visa lite hur jag har gjort. Vi kallar den för fyren. Och det är egentligen 4 fönster som jag har satt ihop. Men ni får kolla på filmen när den kommer ut. Sen så vet jag inte om ni har lyssnat på våra filmer. Men jag har ju sagt att inspirationsfamiljen är going black. Och det var ju att vi målar allting svart såklart. Men så du kan ju se att nu har det växt upp väldigt mycket så man ser inte det så mycket, men allt som är trä har vi målat svart nu i år. Just för att få lite mer djup i trädgården, lite mer, det händer lite mer. Men här i alla fall, i början här så hade vi släntar. Och ni kan se här var det så här branta släntar och det var liksom hela vägen ner hela trädgården. Och jag blev helt galen, jag visste inte vad jag skulle göra riktigt faktiskt. Men det började med en utgrävning som vi ska visa där borta sen. Men sen så följde det hela alltet här. Så nu har vi terrasserat upp allting med gammalt trallvirke som vi har hämtat. Och vi har fäst det väldigt bra så att det inte ska tippa och allting. Men här är det i alla fall olika perenner som blommar i olika tidpunkter på säsongen. Och just nu så börjar lavendel faktiskt blomma där som jag inte trodde riktigt skulle trivas där. Men den trivs uppenbarligen. Och så är det lite hortensia här uppe, Annabelle. Så här jättestora fina bollar på blir de förhoppningsvis inom några år. Men de är lite unga än tror jag. Så vi kan ju gå vidare här lite. Här är Mikaels körsbärsträd. Som han gjorde en uppspalning. Han skulle göra en liten spaljering på det. Och det lever. Och sen så vet jag inte om jag har sagt det, men vi är stenrika på riktigt faktiskt. Och det menar jag ju då med såklart all sten som vi har grävt upp i hela trädgården. Och ni kan se muren börjar ända där borta, om ni ser i början av trädgården där. Och så följer den hela slänten ända ner till slutet av trädgården. Och även så vill jag börja dela av trädgården i rum. Och det har jag gjort här med en liten mur här. Och för liksom få rumskänslan här då så har vi satt humlestörar upp som om några förhoppningsvis ska täcka ganska mycket så man inte ser det man kommer in i när man går i trädgården. Och sen när vi av en händelse faktiskt tittade på Facebook så var det någon som skänkte bort en ligusterhäck, en jättestor alltså. Men vi fick gräva upp den själva, tänkte vi, det kan man ju göra, man kan plantera om växter tänkte jag.
Så att vi åkte dit, grävde upp den, det var ett himla jobb alltså. Men här är den 2 år senare, vi klippte ner den väldigt ordentligt. Så här är en del av häcken, den andra är på baksidan. Men den börjar att tjockna till sig lite, men den är fortfarande väldigt gles. Ja, vad ska vi ta sen? Jag kan ta vår lilla utgrävning här, kan jag visa. Och här är det ju en liten minialtan är det. Och vi har använt gammalt trallvirke som vi har hämtat hos folk gratis. Och ja, vi fick gräva ut och det tog ganska mycket tid. Men vi tyckte att det behövde någonting. Så då frågade vi grannen som var snäll nog lät oss gå och hämta lite såna här granslanor i skogen. Då byggde vi den här lilla pergolan. Jag tycker den är så gullig den här. Den passar så fint ihop med dammen. Som är, kan kolla på dammen nu förresten. Här är Mikels lilla bebis. Som han har sina, är det kojor du har i va? Ja. Jag tror det är 3 stycken som lever fortfarande. Men de är där i alla fall. Och det är granit, den är gjord av granitblock. Och så gjorde vi en trappa för vi ville ha Mikael vill ha ett vattenfall. Så vi hittade på hemma hos en person när vi köpte några andra grejer. Den jättefina kranen här uppe. Och den tänkte vi, den måste vi ha till dammen direkt alltså. Så att vi hade materialet, tänkte hur ska vi göra? Så satt vi och knåpade på det. Mikael kom upp den här fina konstruktionen med den går upp så i mitten här. Jag tycker det är väldigt fint. Så sen har jag fyllt på med lite växter liksom runt om som tanken är att det ska hänga över dammen liksom som en, jag vet inte, lite japanskt kanske. Jag vet inte säkert men jag tror det. Och träden här uppe har vi klippt så att de ska bli ganska platta så det ska se ut som paraplyn. Och det ska hänga över och liksom den japanska lönnen ska förhoppningsvis den bli lite större. Att den ska växa upp och hänga över dammen då i tanken. Och vi har lite hortensier. Vad har vi mer här? Vi har alunrot, hosta, lite karex, syrenos och daggkåpan trivs bra med. Aklejan. Vad är det mer? Ja, blodhassen har vi också. Nu har den börjat ändra färg till grönt. Men den var väldigt fint blodröd förut. Sen, jag gillar ju lite formell trädgård. Det är därför ni kan se lite statyerna som är lite överallt. Och ni ska få se våra fontän sen. Den är också lite formell så. Men jag gillar även det här lite cottage-stuket. Just det här lite engelsk lantligt så lite. Så att det ska se lite stramt ut men ändå lite busigt så. Och det gillar jag. Så att det är väl det jag bygger på här. Men här har ni allén som jag pratade om som började 2011 när Jonas var 1 år ungefär. Och om ni tittar upp här så är det 2 flaggor här uppe. Och det första är 2009, det är när vår dotter är född, Caroline. Och sen flaggan efter, det är 2010, det är när Jonas är född. Mikael hade en dröm när han tänkte på den här, att det skulle vara murgröna som täckte som att man gick igenom som en tunnel. Och jag tycker faktiskt att det börjar bli det nu. Den börjar bli väldigt tät och fin. Och såklart var jag tvungen att busa till det lite. Jag har lite sån här som alla irriterar sig på och slår huvudet i. Men jag tycker att det blir som lite Alice i Underlandet. Så jag tycker den är fin. De är fina där. Ni kan följa med och titta så kan ni få se hur det känns att gå igenom. Och här kan ni se dammen från andra hållet här också. Så den är fin även från detta hållet. Men jag tänkte att vi kunde ta och gå upp till vad vi nyligen kom på skulle vara min Japan-del. Jag skulle egentligen gjort en Japan-trädgård på baksidan. Men vi kom på en annan idé där istället. Vi ska förklara lite mer sen. Men vi kan gå upp här. Kom! Här kan vi börja då. Här hade vi en jätteful, konstig slänt. Alltså jag blev på att bli galen när jag klippte gräsmattan. Vi måste göra någonting för jag kan inte ha gräs här uppe. Så vi tog vårat gratisvirke igen. Byggde upp här. Så vi gjorde en stege upp hit. Eller inte en stege, trappa heter det såklart. Och en liten Narnia-stolpe.
ja, inte riktigt Narnia men nästan. Men här, om ni tittar på våra gamla filmer så har vi gjort ett projekt där jag visar hur jag gör den här fina damen, och det är egentligen dekopagepapper som jag har lackat med utelack. Men om ni vill se hur jag gör så kolla senare eller tidigare filmerna. Så nu går vi upp till vår Japan-del här då. Här möts vi såklart av Buddha. Eller är det Dalai Lama? Jag vet inte, jag tror det är Buddha. Och lite vatten till fåglarna nu när det är varmt. Fast jag har det på många ställen, men jag tycker det var så fint. Och så har vi lagt gårdsgrus här. Och så har vi en liten sittbänk här som vi kan sitta och titta ner över hela trädgårdarna. Jag vet inte, Mikael kanske kan gå dit och visa hur fint det ser ut. Men vi kan väl ta och gå vidare nu då. Det positiva med faktiskt att det var slänter är att det blir väldigt lätt att göra nivåer i trädgården. Vilket jag såg som ett stort problem faktiskt i början, men som faktiskt har blivit riktigt bra. För tänk om jag haft en plan trädgård, det hade varit jättesvårt att få höjder och allting på sånt. Eller på hela trädgården, men nu gillar jag den faktiskt väldigt mycket. Jag tror Mikael gillar den också, även om vi har svurit rätt mycket över den. Men vi kan ta våran lilla lugnet kallar vi det här uppe för. Nu är inte den här fin, så jag glömde göra ordning den. Men det är en säng som vi hade, var tanken att vi skulle ligga och sova i. Så. Det har blivit några, man har sovit middag lite så då och då. Men vi tror nog kanske att vi ska göra någonting annat här nu, för det används inte lika mycket så som vi hade tänkt. Så var det med den i alla fall. Nu går vi vidare. Jo, längs hela gången så har vi kantstål av Cortene. Just för att jag vill ha det här lite striktare runt om, och plus att gruset ska hålla sig kvar på gräsmattan. Som inte är riktigt gräsmatta just nu, för det är som hos alla andra, det är gräsmattan är inte så mycket gräsmatta just nu. Men vi går vidare. Vi kan ju gå in här förresten först. Här borta har vi ett rum till. Kom. Vi kan gå ner och titta här först. Har vi baksidan av muren här. Lite daglilje från mina föräldrars land. Och här har vi egentligen en jättestor skogsklimatis. Paul Farges tror jag det är. Den brukar klättra jättelångt upp på huset, men vi var tvungna att ta ner den för vi var lite oroliga för fasaden faktiskt. Så att den har inte blivit så mycket med den än. Men ja, och här är en, tror det eller ej, men uppstammad dvärgsyren. Det kanske är svårt att tro. Men den är inte så mycket dvärg längre. Jag vet inte, den missförstod nog etiketten lite. Vad de sa till den. Den kunde växa större ändå. Men där är den i alla fall. Jag ska klippa in den lite för den är blivit lite för stor. Vad heter hans? Sotaren. Har lite svårt att klättra igenom den när han ska upp på taket. Här gjorde jag i höstas. Jag visar också det kanske var på Instagram förresten. Ett pågående projekt. Men det är en upphöjd kulle som vi satt sommarblommor på, petunier och lite plättar i luften. Och sen några dagliljor. Och så är det buxbomsspiraler som vi tänkte att vi ska klippa snart. Men något fint som jag faktiskt är väldigt nöjd med i år, jag måste bara få visa mina blomlådor. Ni såg säkert ett tidigare projekt i år när vi gjorde dem i början på året. Och jag har sått upp alla frön, alltså alla blommor från frö menar jag. Så jag är faktiskt ganska stolt över dem. Att det blev så bra. Och en del i att jag tror att det blev så bra är faktiskt för att i år så valde vi faktiskt att köpa ett bevattningssystem, alltså ett droppsystem. Just för att spara vatten. Nu är det så himla torrt ute. Alltså nu lägger den droppar
droppar alltså, så det är knappt någonting alls. Och ni ser alltså hur fint det behövs, inte så mycket vatten. Men det här är, ja, jag är så himla nöjd. Jo, vi har lagt i långtidsgödning, blodmjöl och benmjöl när jag planterar också. Så det har nog säkert sitt och spelar någon roll med. Men de får inget vatten från någonstans där. Och det är bara liksom några droppar 10 minuter om dagen. Och de är så här fina. Ja, de är fina faktiskt. Och på kvällen så satte vi faktiskt upp belysning som lyser ner så man ser dem mellan. Och det tycker jag är lite roligt när man sitter ute. Kan man titta på det? Kan gå vidare. Här är ett litet projekt som vi ska ta oss an snart. Det är en klottöja. Den har blivit den fick lite torkskador i våras för lite vatten. Så att den börjar torka lite ner till. Så vi tänkte att vi skulle klippa den lite molnformigt så. Men det kommer nog att hända i år eller nästa år. Vi får se hur det blir. Någon gång ska det bli gjort i alla fall. Och här har vi lite projekt på gång nu så det ser inte riktigt färdigt ut. Men här har jag precis fått ner en perukbuske. En lilla heter den. Den är här i våran zon. Så att jag var väldigt glad faktiskt att jag hittade den som klarar detta. Men här ska det i alla fall vara kortenstålskant här. Och så ska det vara mulch täckbark ska det vara uppe på. Så att det ser lite ordning och reda ut. Och det även har jag på en katsura där borta som är exakt likadant. Jag ska visa sen. Här är mina hjul som jag hittar på loppis. De är väldigt fina tycker jag. Men vi kan gå runt och se dem från andra hållet. De ser fina ut från det hållet. Den här rabatten har jag haft så mycket problem med alltså. Ingenting har velat ta sig överhuvudtaget. Allting dör. Det enda som klarade sig det var ungefär daggkåpan. Allt annat liksom bara 1-2 år sen bara nej. Så jag fick gräva ut hela rabatten och göra om jorden liksom helt. Allt i grunden i en trädgård är en bra jord. Det har jag förstått det senaste nu så jag har faktiskt börjat täckodla i alla mina rabatter. Alltså jag lägger hösilage. Det jag får tag på antingen hösilage, gammal halm, gammalt hö och så lägger jag liksom det uppe på rabatterna på hösten. Sen så sjunker det ner och sen så liksom maskarna får göra sitt om man säger och dra ner liksom ändra jordstrukturen för att det är sandjord vi har här. Alltså den är väldigt mager. Så att jag vill ändra jorden. Så att det är egentligen det jag har gjort här. Ändrat jorden. Och det ni ser, jorden gör skillnad. Alltså ni ser den är faktiskt finast någonsin. Den har aldrig varit så här fin. Så att jag är väldigt nöjd. Jag tycker det är så fint med rosten mot det gröna måste jag säga också. Och här är egentligen vattenspel. Om du inte har tillgång till vatten i din trädgård så behöver du inte vara ledsen för det. För det går faktiskt att få det att se ut som att du har rinnande vatten. Men här är det en kedja med liksom lite prismer och lite vatten och några gamla kranar från återbruket. Ja, funkar. Här vill jag skapa ett rum till. Inte så mycket rumskänslan kanske, men även här har jag tagit vara på stenen och gjort ett litet rum här och det är vipphortensia här. Och så lite vatten till fåglarna här igen. Här är Mikaels lilla favorit i trädgården förutom dammen tror jag faktiskt. Hängmattan, den byggde jag till honom. Ett projekt om ni vill se hur jag gjorde. Ursäkta. Om ni vill se hur jag gjorde så finns det en film från förra året som visar hur jag gjorde. Den var inte svår faktiskt. Det var lite från spillvirke. Den var rätt rolig faktiskt. Sen den här rabatten är nästan äldsta. Det är den som är 3 år tror jag. Den har ju börjat växa ihop. Man ser liksom inte jorden förutom lite bak till. Annars är den ganska tät faktiskt. Och alltså det här med ogräs. Folk undrar hur hinner du med? Hur orkar du med allting? Alltså det är inte mycket jag gör ska jag säga dig. I början på våren gör jag mycket. Då är det lite stressigt 2-3 veckor. Men nu, jag går och drar ett grässtrå lite här och där. Och klipper gräset, trimmar kanterna. Det är inte så mycket jag gör faktiskt. Så att ni som har det som ursäkt, det är ingen ursäkt. Men man kan skylla på det i alla fall. Vi går vidare. Vi kan ju gå här förresten. Och här är vår ingång. Nu får ni inte skratta.
med våra buxbom ser lite roliga ut. Ni har ju säkert sett Hagrid, våran boxerkille. Ja, han upptäckte ju att det var väldigt trevligt att kissa på våra buxbom. Och det gjorde han ju ganska på samma buxbom. Så att de har ju börjat dö. Den här är fortfarande fin och vi har fått byta ut lite plantor. Den har dött där borta, den har nog hittat nu tror jag. Men vi har satt lite nya plantor så att vi hoppas att den ska ta sig efter lite beskärning, att den tätar till sig och så. Men jag tror att det kommer ge med sig om några år. Ett projekt till innan vi går till fontänen tänkte jag här. Kullersten är ju svårt att hitta, tyckte vi i alla fall. Så jag såg ett roligt projekt på vad var det? Pinterest tror jag det var. Och jag tänkte att här är ju roligt att testa, för jag är så tråkigt det här området. Det här är inga stenar. Det här är betong som vi har lagt i plastpåsar. Du kan se det här. Så jag har lagt betongen i, snurrat påsarna, lagt ner det. Det kommer komma en film om detta snart, för vi är inte riktigt färdiga än. Så det är därför det inte har kommit ut än. Men sen ska det fyllas på med lite mer sättsand här. Så att det ska se lite mer autentiskt riktigt ut. Men jag tänkte att nu får nog Mikael backa dit faktiskt. Nu vill vi visa det som vi nog faktiskt mest tycker om i vår trädgård. Vi har nog sett den på projekten vi har gjort den med. Men det är våran fontän. Jag älskar våran fontän. Den får mig lite semesterfilen, lite utomlandskänsla. Jag tycker den är så underbar. Det var rätt mycket jobb med den faktiskt. Men den var rolig att göra. Och här har vi återigen använt återbrukat material. Det är ju sten här som vi har hämtat hos folk gratis. Och det är även här, golvet här inne. Är det. Sen har vi ju i pergolan här så har vi ju vin här. Och så har vi taggfri björnbär. Tanken är att det ska växa upp. Om Mikael filmar eller zoomar in lite så ser ni att vi har böjt armeringsjärn upp till Karl Fredriks krona där uppe. Och varför säger jag Karl Fredriks krona då? Jo, det är bara för att jag köpte den när vi var nere och hälsade på Karl Fredrik. Vi kallar den för det. Den är väldigt mysig. Jag blir inte kissnödig när jag tittar på den. Förra året blev jag det, men inte i år. Jag vande mig. Men vi kan gå upp och kolla här borta. Grusgångarna här har vi använt kantsten faktiskt istället för kortenstål. Det var bara för att det var det vi hade faktiskt hemma just nu. Sen så ska vi tänka att vi ska få buxbomhäckar här. Alltså om några år så kommer den ju täta till sig. Men nu ser det inte mycket ut i världen. Men här har vi ju ganska fint. Mikael kan filma utsikten här kanske. Den är ju ganska fin. Hästhage i bakgrunden med hästar som går och betar. Det är ganska mysigt ställe faktiskt. Och även den här altanen, den byggde vi förra året. Den också av gratis material som vi var hämta hemma hos folk. Så den är i princip gratis den med. Och när vi har gjort altanen här så kommer vi på att det kan vara fint att rama in det med någonting. Och efter vi hade varit hos Karl Fredrik på Eklaholm så såg vi hans fina stolpar. Och jag tänkte att det måste jag ju bara ha. För att jag blir så glad av Karl Fredrik. Han är så rolig. Så jag tänkte att jag måste ju ha mina egna. Så det har jag gjort här. Och även på andra sidan. Och eftersom jag gillar lite formell stil, alltså lite herrgårdsstilaktigt, så har jag även satt urnor uppe på allihopa. Jag tyckte att det var lite fint. Det var tänkt med det klot först, men nej, jag är ganska nöjd faktiskt. Men här uppe har vi det här projektet tror jag inte vi har lagt ut faktiskt. Våran hörnsoffa som är gjord av 2 stycken sänggavlar, Ikea-sänggavlar, jag tror det är Ikea. Och en liten växarsäng från Ikea med. Som vi har 3 olika sängar är det som vi har svetsat ihop olika kanter. Lagt trallbrädor som sits. Och den funkar skitbra. Du behöver inte ha några dyner utan ni bara kan gå och sätta det direkt. Och bordet tror jag inte heller vi har någon projekt om. Men det här har Mikael i alla fall gjort till mig. Som ni ser, underredet är väldigt fint. Det har han gjort helt själv. Och det gillar jag verkligen. Jag tycker det är väldigt fint. Och ja, vad ska vi gå nu? Jag kan bara visa
Här har vi en rabatt här också. Det här är vad vi säger Aslans trädgård. Här vilar våra djur som vi har haft. Nu går vi vidare, det var lite känsligt. Nu går vi ut i trädgården, ska vi visa mina rabatter på utsidan. Här har vi en upphöjd rabatt som var i nivå med garageuppfarten. Och det här är gammal, heter det korrugerad plåt? Heter det rätt? Bra. Som takplåtar som vi har hämtat, som vi har kapat till i lagom höjd. De är ungefär, jag tror de är 40 cm. Sen har vi fyllt dem med jord, löv, hästskit, allting och fått till en fin jord. Sen är det massa perenner som jag har frösått, väldigt mycket av det, men även några har jag köpt såklart. Men nepetan här är ju frösådd som jag har sått själv och massa andra här också. Den har lite en härlig organisk form så. Det känns lite välkomnande när man kommer hem. Så att den börjar fylla ihop nu i år, men om något år eller 1 eller 2 tror jag, så tror jag att den är ihopfylld. Eller vad säger man? Ja. Den kommer fin i alla fall. Här har jag min lilla mini-plantskola typ. Här har jag mina grejer som ska ut i trädgården och mitt växthus med mina tomater. Så det här är liksom projekt som jag ska göra som jag troligtvis inte kommer filma. Men här har vi i alla fall, det här gjorde vi, är det förra eller förra året? Förra året. Det här kallar vi för 8 detta. Och det är för att rabattformen, det är en 8. Och den är också upphöjd liksom på varje sida och så går den ner i mitten. Och ni har säkert sett projektet med kranen, gårdspumpen i höstas. Och den fungerar ju fint som ni kan se. Och här är massa olika perenner som jag har sagt i olika höjder och ett äppleträ och ett körsbärsträd. Och även där är korrugerad plåt ner till. Och den blir väldigt fin med lite röda blad kan ni se. Det bryter väldigt fint att ha röda växter bland alla gröna. Det blir som lite mer liv i det då. Jag vill bara nämna att det kan vara värt att hålla utkik efter växter som skänks bort på Blocket, Facebook, Marketplace kanske jag inte borde säga, men det gör det i alla fall. Tipsar. Här är en benved. Den fick vi gräva upp gratis och sen. Den är inne på andra eller tredje år och den tagit sig jättefint. Så var inte rädda för det. Här nere ser ni våra lyktstolpar som vi gjorde med mina egensådda amplar. Och de börjar ju ta sig väldigt fint också tycker jag. Börjar fylla ut fint. Och så har vi våra tonlådor, eller jag vet inte vad vi kallar dem riktigt, men det här är isop runt om som jag har tänkte jag ska ha som en liten häck istället för buxbom här. Den är väldigt torktålig och så. Så att vi har ju 3 stycken sådana ner till och så har vi 3 lyktstolpar. Men vi ska ha en lyktstolpe till längre fram, men det gör vi en annan gång. Men jag vill bara visa att det har tagit sig väldigt fint på amplarna och lyktstolparna ser fina ut där de är tycker jag. Ytterligare ett hatobjekt för mig, en brant slänt. Många år har jag tänkt på vad jag ska göra här. Som ni ser, ogräset frodas här. Men vi har i alla fall börjat och grävt ut här nu så att vi ska få som en terrass här. Det var här jag tänkte först en japanträdgård, men det är alldeles för soligt för en japanträdgård så jag tänkte, vad gillar jag? Jag och Mikael vi gillar alltså Medelhavet, allt runt där. Så det får bli en terrass det här med vitputsade murar fram och bak här. Med en pergola upp över oss här. Med en gunga som man kan ligga i 2 stycken och liksom titta ut över här. Och här har vi inte gjort någonting än här nere. Här behöver vi inte titta på en gräsmatta. Men det här är årets projekt. Och den kommer ni troligtvis inte få se förrän sent i höst gissar jag på. Blir det tidigare blir jag bara glad. Men vänta inte på den filmen. Här är vårt växthus som vi har haft nu. Jag tror det är inne på 4:e året kanske. Som vi också har byggt av återbrukat material. Alltså det är gamla fönster. Ja, det är egentligen det som är återbrukat faktiskt här. Men det var någonting vi började med innan vi gjorde inspelningar för inspirationsfamiljen. Så att vi har tyvärr ingen video på det. Men i år så har vi tvungen i alla fall att skrapa fönsterna. Så jag ska måla om det därför ni undrar varför det ser ut så. Men jag har inte kommit till det än.
Här har vi i alla fall 2 dubbeldörrar som vi har Mikael snickrat ihop själv. Mikael kan ju gå in själv, lite trångt. Har vi en sittplats för 4 personer och i taket har vi vinranka och citronträd, bägarranka, jag vet inte mer, vi har gurka och tomat och lite sånt. Och även här inne har vi ett bevattningssystem som är, det ligger en fuktslang i här så vi vattnar aldrig här inne. Det är väldigt skönt faktiskt. Här har vi en pump och så är det en vattenreservoar här som pumpar ut vatten i dammen eller i bäddarna en gång om dagen. Är det. Och en av hans drömmar till är att sitta i växthuset och plocka sina egna vindruvor. Det kunde han göra förra året. Och då var det inte så stor ranken. Jag tror han är glad nu. Slutligen, jag vet att det här blir en väldigt lång video. Och den är väl kanske inte för vår vanliga publik, jag vet inte. Men, utan det är mer för trädgårdsentusiaster kanske. Här är en uppföljning, eller vad säger man, av ett projekt vi gjorde. Det är de oljefaten som vi gjorde förra året. Och i år planterade jag, allt här är egen sort från frö också. Det är jätteverbena, det är sommarhalsört. Och det här är doftpetunia och så är det lejongap. Och den har börjat blomma väldigt fint nu faktiskt, till och med även jätteverbena. Och den har luktat väldigt gott faktiskt. Jag kände det nu när jag böjde mig över. Men i alla fall, idag blir det en lång film. Men jag är jätteglad om du har hängt med ända tills nu. Så idag var detta allt från inspirationsfamiljen. Och jag hoppas ni blir lite inspirerade. Och pilla med någonting, en liten kruka eller plantering eller någonting i trädgården. Ha en fortsatt fin dag så ses vi snart. Och glöm inte att gilla filmen om ni tyckte om den. Och följ oss gärna på inspirationsfamiljen. För jag tänker det kommer komma fler trädgårdsomvandlingar. Det blir ju lite, växer lite så. Troligtvis en juli, augusti och september. Troligtvis kommer det komma i slutet. Så om ni gillade dem så får ni gärna komma tillbaka. Ha en fin dag. Hejdå!